Och välkomna tillbaka till familjefredag här på Flygvapenmuseum. Den här stora flygfarkosten är en helikopter. Den har två propellrar på taket, eller rotorer som det egentligen heter. Helikoptern kallas för bananen eftersom den har en lång och böjd kropp som påminner lite om en banan. Bananen har använts som räddningshelikopter men kunde även användas för att transportera saker eller leta efter ubåtar. Den kunde också boxera ett fartyg. Här räddas en människa med en vinsch. Då firas personen upp i en sele. Så här ser det ut inuti helikoptern där piloterna satt. Och här inne kunde 20 soldater få plats eller en last på hela 2 ton. Kuddarna under helikoptern kallas för flottörinstallationer och användes för att bananen skulle kunna landa på vatten. Hej då, ha det så bra, så ses vi en annan dag.